Klockan halv två natten mellan fredag och lördag så öppnas dörren till mitt rum på ortopedakuten. Jag ligger där som patient och jag kan höra hur en säng rullas in. Och på rösten så kan jag höra att det är en gammal man. Han hamnar på andra sidan av ett grönt skynke som hänger ner från tak till golv. Och när vi är själva så frågar han sover du? Och jag svarar nej. Jag är vaken. Det blev startpunkten på ett samtal som äger rum mellan mig och honom hela den natten. Vi pratar i fem timmar. Han berättar om hela sitt liv. Han berättar om att han har varit företagare. Han kommer in på sin fru. Han berättar att hon har en social fobi. Och det innebär att de har svårt att ha ett normalt umgänge med andra människor. Och jag förstår att det har varit svårt för dem. Men kanske svårast för honom i alla fall där och då. Det är som att det här biktskynket som skiljer oss emellan öppnar upp för en helt ny värld. Vi kan liksom prata fritt. Och jag ser aldrig hans ansikte. Mot slutet av samtalet så frågar jag honom. Vad har du drömt om i hela ditt liv? Han är 82 och jag är 40. Jag tänker att jag kan lära mig någonting av den här mannen. Och han säger. Jag har alltid drömt om att få i Hurtigruten. Tårarna rinner ner längs min kind och jag känner väldigt starkt för den här mannen. Så jag frågar honom. Men ska du inte bara ta och åka då? Ja, säger han. Det har mina barn också sagt. Exemplet med Gunnar. Det visar på tre saker som jag ser som är kärnan med all form av strategi. Det handlar om tanke, ord och handling. Gunnar han har levt ett helt liv. Jag tror att han hade drömt och tänkt på den här resan till Hurtigrutten. Och eh, Antagligen så är jag en av några få som fick lyssna på hans tankar. Han berättade dem för mig. Han använde sina ord. Men den sista nivån Handling, det handlar faktiskt om att få saker och ting gjorda. Där fallerade Gunnar totalt. Jag tror aldrig att han kommer att åka Hurtigruten. Om du vill få någonting gjort, om du vill lyckas med en tanke som du har, eller om det är en strategi, så behöver dina tankar på något vis få fäste, inte bara i din hjärna, utan också hur du pratar om det. Så att du själv vet vad du tänker och att dina medarbetare vet vad du tänker. När ni gemensamt delar den här bilden så kan ni prata om den. Och då ökar möjligheterna att faktiskt få saker och ting att hända. Fundera lite på vad är din motsvarighet till Hurtigruten? Och sen så bestämmer du dig för hur du ska realisera det här. Hur ska du prata om det? Och slutligen, när ska det ske? Tanke, ord och handling ser jag som basen för all form av strategi.